varmt välkomna till denna digitala hälsomålsbön från Lysvik församling. Som ni ser jag idag inte i Lysvik kyrka, utan jag är på Ramhea vid Soldattorpet här, som förvaltas av Malbackens byalag. Bakom mig står ett härbre som förr i tiden stod på Kyrksäter ett par kilometer härifrån. Kyrksäter ägdes av kyrkan. Och när man sålde den fastigheten så valde man att flytta det här härbret hit för att bevara dess kulturhistoriska intresse för eftervärlden. Ni som känner mig i församlingen vet att jag heter Tobias Värja och att jag är kyrkomusiker i församlingen. Och att det var jag som köpte fastigheten Kyrksäter när den var till salu. Dess historia, som är ganska speciell, ligger mig varmt om hjärtat. Och jag vill gärna förvalta den historien till eftervärlden. På 1800-talet fanns det en präst i Lysvik som hette Alstermark. Han var en mycket besynnerlig och underlig man, berättas det om. Det står i den här boken som jag har köpt om honom att när han förrättade barndop så valde han att inte bära prästkappa, vilket folk tyckte var mycket konstigt. Det står också en gång om honom när han i Lysvik kyrka predikade och kastade ut spelkort över församlingen. Och spelkort på den här tiden på 1800-talet var ju väldigt syndfullt. Men han var också en väldigt vänlig och öm man. Det står om honom här när han predikade en gång på nyårsdagen, så börjar han med orden som lyder så här. Idag hörde jag en näktergal sjunga på vägen till kyrkan. Här idag så sjunger fåglarna omkring oss denna vackra majdag. Och jag vill bjuda på en historia om Alstermark i det här härbret. Det berättas om att i det här härbret, när det stod på Kyrksäter, så var det den platsen där Alstermark skrev visan Lilla vackra Anna eller Lilla vackra flicka. Och den ska jag framföra nu tillsammans med gitarristen Oskar Svanström. I mina efterforskningar kring Alstermark har jag funnit en äldre melodi som har en annan melodisk historia än den vi ofta hörs idag av denna kända visa. Så den ska vi framföra för er tillsammans inne i härbret. Men innan musiken och vår klockringning här från Soldattorpet vill jag inbjuda er till att be Herrens bön med mig. Så låt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu låter vi klockan här på Ramhea ringa in helgens ro, frid och stillhet. Thank you.
hjärta till. Jag är öm och trogen och i dig drogen, tycker om att vara ev och gill. Jag är öm och trogen och i dig drogen, tycker om att vara ev och gill. Minns du hur vi lekte alla dagar, smekande Rändelir med handen, byggde ljus i sanden. Ack, hur lätt och lustigt livet var. Rändelir med handen, byggde ljus i sanden. Ack, hur lätt och lustigt livet var. Snart den bästa tiden dock föran. Jag fick lära tröska och du spann. Du gick vall i skogen och jag följde plogen, mera sällan råkte vi varann. Du gick vall i skogen och jag följde plogen, mera sällan råkte vi varann. Blott när sommaren stod i blomsterkrans och när julen bjöd oss upp till dans, kunde vi förråkas, rådna, le och språkas, ingen större jordisk glädje fanns. Kunde vi förråkas, rådna, le och språkas, ingen större jordisk glädje fanns. Åter unga, börja åter sjunga.